Men gud, nej, jag fick tvångstankar att jag ville hugga honom med pennan. Alltså jag lider av kroniska problem. Jag har kroniskt om höften. Hur går det med höften? Ja, men jag tror jag har kroniskt. Lungorna, och så fick inte du alls med det. Nej, jag har kroniska lungor. Ja, men nu ska jag Ebba till hemma kväll. Ska det här vara läskigt? Gustav om en kvart. Sofia dumpade mig för Gustav. Ja, men alltså vi har liksom bestämt det här. Alltså Sofia, nej. Alltså vår friendship är över. Nej men Ebba. Länge. Ta dem. Och sen så tar du de här. Och
Anders kommer bli. Mannen! Börja med att jag var ute en kväll med en brud som jag träffat och som bjudit på dejt. Vi drack en flaska vitt, åt en bojabäs, drack en liten drink men vi hoppade dessert. För hon sa nu vill jag ha dig baby. Jag sa jag är här, det är bara ta mig baby. Så vi hamnade hem hos henne. Plötsligt låg jag bakbunden naken i sängen. Hon sa nu tar jag dig till himlen. Ska bara upp och hämta en och annan sak på vinnen. Nu ska jag gå och köra en riktig sport. Golf. Nej men vänta nu. Jag är inte i skogen, jag är på Sollentunavallen. Målet är dit och så kan jag vara.